kan läsa en bok som heter Pro. Den är själv. Jag vet inte vad den heter, men den, jag tror att den heter på Pro. Det här är klass 2B. De ska ha prao. Tim ska vara på ett sågverk. Låt stå. När Tim kommer till sågverket möter Jenny honom vid grinden. Hon har med sig en reflex och hörselkoppor. Reflexväst menar jag. Och hörselkoppor. Västen kan du sätta på dig redan nu, säger hon. Hörselkopporna kan du vänta tills vi kommer in till sågen. Tim tar på sig västen och hänger hörselkopporna runt halsen. Jenny har på sig skyddsskor och arbetshandskar. Det behöver inte Tim ha. Han får inte köra några maskiner. Nu ska du få se hur det går till att göra en bräda, säger Jenny. Tim får följa med till baksidan av sågverket. Hit kommer stockarna med lastbil, säger Jenny. En stor lastbil full med timmer svänger och från vägen, den stannar nära sågverket. En lastare kör fram till lastbilen och lyfter av stockarna. Det där är tall, säger Jenny. Vi jobbar med tall och gran här. Stockarna läggs på ett bord. Nu ska de sortera, säger ni. Stockar som inte är bra tas bort, bara de fina blir kvar. Vad är det för fel på de som tas bort, frågar Tim. Ofta är de böjda, säger Jenny, eller fulla med hål från insekter. Jenny visar till vägen till såghytten. Där finns det flera skärmar. De visar vad som händer i maskinen när stockarna har sorterats, ska de såga, säger Jenny. Det gör man här. En stock i taget åker in i sågen. När de kommer ut har de blivit brädor och plankor av dem, säger Jenny. Hit åker de vidare för att sorteras efter storlek, säger Jenny. Hon pekar på massor av fack där brädorna och plankorna hamnar. Plankorna är tjockare än brädorna, säger Jenny. Det förleds de i olika fack och sedan i olika paket. Jenny visar hur paketen ser ut. En truck kommer och hämtar ett paket. Vad händer med brädorna nu, frågar Tim. Nu ska de ställas i en stor tork, svarar Jenny. Där ska de stå tills det de är torra. Det brukar ta några dagar. När de torkat ska de kappas, sorteras och läggas i paketet igen. Och det här är mitt jobb.
Jenny tar på sig handskarna. Timpar tittar på när Jenny tar bort brädorna så vid den är bra. När det kommer en dålig bräda trycker hon på en knapp. Det kan vara en bräda med hål från insekter eller med röda, alltså en som börjar ruttna. Tim lär sig snabbt hur en fin bräda ska se ut. Han hjälper Jenny med hennes jobb. Jag är inte trött. När brädorna är stortaddare, sorterade, gör man paketet som plastas in, säger Jenny. Paketet körs till lagret med truck. När det blivit soldat hämtas de igen. Nu har du fått se hur det går till att göra brädor. Är det något du undrar över? Jag ser till vad händer med brädorna du sorterar ut idag. En del brädor säljer vi till en lägre pris, säger Jenny. Resten gör vi flis eller säljer som ved. Vad synd, säger Tim. Jag hade gärna velat ta med en hem. Annars, det är bara en bräda som fattas för att jag ska kunna bygga klart min koja. Det är klart att du ska få en bräda, säger Jenny. Vänta här. Jenny går till sågen. Hon kommer snart tillbaka med en lång bräda. Här är den bästa jag kunde hitta, säger hon. Lycka till med kojan. Och här är några ord. Jag kommer läsa en efter en. Och ni ska försöka hitta alla de här i samma ordning. Arbetshandska. Jag ger en liten stund. 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och bräda. 10 sekunder också. 1, 2, 3, 4, 5. 5 istället. Så. Bräda gran. 1, 2, 3, 4, 5. Hörselkoppor. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen hörselkoppor. Insekter. 1, 2, 3, 4, 5. Insekter. Lastbil. 1, 2, 3, 4, 5. Lastbil, reflexväst. 1, 2, 3, 4, 5. Skyddskor. 1, 2, 3, 4, 5. Skor, stock. 1, 2, 3, 4, 5. Tal. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen truck. 1, 2, 3, 4, 5. Och se. Om ni inte klarar av det här, kan ni bara gå in och spola ända tills jag läser det från början. Eller om ni vill kolla om och sen
gör det om ni kan den gången. Okej? Hej då!